dansk føroyska kvartetten Fremmand I løtene aktuell vi fyrst og sjølvnevnte utgavesøyne som var utgiven 4 måneder søyane. Bøkeren manna vår vi føroysko oddakvinnuna Janu Hjalgrímsdottir, trommeslagaren Tobias Welser, bassisten Rico Holmer og ljomborlagaren Nikolai Berg. One Leitstein Hansen hever hitt Janu I venjegarhøllen tja Fremmand av havnalænen I Århus til å prate om opprunan til bølgen, om nutje utgavna, om kommande konsertferierna og framtøyna. Jana Hjalgrimsdottir ikke et helt avskriva blæ av føroyska tónleikapaddelen. Fyrst I hesi öldene var hun parter av ungkvarven kring Grøt I Gøto, her med landa var limer I bølgen Marigold. En av fyrste føroyske bøkene som røya indie-rockbølgene som skåla I heimen hetta munde. Way back. Ja, da jeg var fyrst, jeg nøyjan fyrst I 20. Ta hink vi ut I Grøt, eller ta bryr I Grøt. Og jeg var vi I en orkester som heter Marigold ta. Ja, reia avholdshusen. I løsene. Ja, her bryr jeg det som Og det var sammen vi, ja, Knut og Symen og Magna og Jens var også nivå, Jens Thompson og ja. Det var så undergrunds, ja. Det var ordentlig stort litt. Spalt om näkra konserter och de gav YouTube näkra. Men här fick jag ordentligt lärde jag ordentligt. Och så har vi inte ordentligt varit så aktiva. Så just listen to kör och Är vi onkel nu kan alltså jag ser namn till där också. Ja, så har vi Högna, vi tar en duett och Marius, ja. Breath, en konsertopptøk vi Marigold.
Bólkinum som oddakvinnan og Fremmand, Jana Hjalgrimsdottir, var partur av fyrst i hesi øldene. Hentan konsertopptøkan vi av livande tónleikar som fått Føroya underhaldstånleikarafela gav ut i 2002. Upptøknar var gjørtar i Mentanarhusen og i Fuglafire. Manningen og i Marigold var Jana Hjalgrimsdottir sang, Knut Haberg Esterstein gitar, Simon Skorastein gitar, Magni Højgaard bass og Allan Tausen trommer. Jana flytte for nøgnaren så Janne til Danmarskar, og i tónleika omkvarven og i Århus kom hun i samband med trommeslåaren Tobias Belser. Alltså, jag flyttade nyer, döttern min skulle börja ett skola. Och jag finns tjejk i Århus, och valde att flytta nyer. Och jag har alltid haft tonlager med mig, lika mycket grej jag var, och jag har inte varit så aktiv. Och så föreslog Tobias att nu skulle vi starta ett land. Och så kände han Rico, och det blev bara, ja, vi får igång, vi prövar. Och så hade vi en gitarrist som vi tar. Och det blev så späckliga, vi fann några kemina och gjorde något lö. Det har gjort något snäcklö som har utvecklat sig alla töjna. Det var alla, ja, med utveckling. Ja, så kom vi bara igång. Och det var jävla första gången ordentligt. Jag följde ordentligt att shit. Det här manglar ordentligt igår. In your hand. Vi började som en sort rockorkester, hade en gitarrist. Men så blev han sjukur och han kunde inte fortsätta. Och så var det action, okej. Röna finna nu en gitarrist, det var inte nämnt. Pröva försäljare, men det rickade inte ordentligt. Och så fann vi fram till en helt ungan på som vi kallar Berg. Han är första 20 nu. Så utsjuliga donalig keyboardspelare. Och har fått uttryck. Så vi spurte han simpelthen om han ikke ville at prøve. Og han kom og lurte i Esrokken, vi hittet opp for Ida Nilsen. Så kom han lurte i Esrokken, og liksom fann det om at det var nækker som han tynte, og han sa ja, det som det var. Og så prøvde vi. Og så fikk det et helt nytt uttrykk. Og det rikket ordentlig vel. Selv om han er så yngre enn vi, så matcher det ordentlig vel. Og det ble til noe helt annet. Fikk det helt annet uttrykk. Feel the heat in your hand. Take this bleeding heart. Feel the heat. Du är så rädd av att definiera genre, men Tobias har definierat det som New Wave. Men kanske inspirera New Wave från New Order och The Cure och Tanwayen. Men till syntor här är ingen gitarr ju, så till mera preka av synt och ja, basstrummor. Men jag går se mot till Marigold som ska se ner tonlager, är det allt översen? Ja, det här alltså nu är jag blivit äldre, alltså jag är dubbelt så gammal som jag var då. Så det ser så självt att jag är bara en helt annan person nu än jag var då, och det kommer också till uttryck i texten som jag skriver. Kanske inte den samma villskapen, kanske inte mer tamt. Nej, jag vet inte, nej. Jag röjner jag vill. Jag är bara blivit äldre alltid. Och vi är alltså vi är tillkommande folk.
Ja, Ottenberg. Han är helt så ungor som vet. Han är här som är ta vid Marigold. Och han har en gång vid 1000 projekter. Så det är fruktligt det han. Fear the day the shadows burn away. I hear the creeping on the wall. You're running out of time. This is all you've got. It's a matter of time. Og et navn skulle finnes til Nutja Bøltjen, og Fremmand var ikke første navnet som var oppe i at venta. Det första namnet vi tog det var Bats and Skulls. Inte Dodge Latte, det var Bats and Skulls. Det var sin så snart tack jag kvitcha. Och ska man nöjda med det därför vi bort så att det är kört. Till så bröste vi ett uttryck och det blev något helt annat. Och så är det förska komma in iver. Och så också det har stått haft ett förnamn. Och så Fremmand, det blev bara action, ja. Det blev bara att ha rätta halt. Det är så jävla, det är så djup mening att man fyrar som så. Det är mer till att är ganska Fremmand i Danmark på en eller annan måte. Syns jag förskål. Och nämnda uttala köttet. Ja. Ja. Fremmand, fremmed. Och det ligger inte längt från det danska fremmed. Ja. Words have died a long, long time ago. Listen to the winds. They're coming your way. Listen to the winds. It's a matter of time. Og et av ser et kjenne noen tja Fremmand det sunnkje vire bæja førskån og enskån, og ankron leie vire sunnkje av bau og malen, ta skift vire mittlen førest og engst. Walking round unfamiliar places. Gänge runt av okända götton. Suche bäst okänd anlit. Slittna skäggvar skimande ögon. Gänge runt av okända götton. Jag har alltid gjort texter av engelska. Faktiskt alltid. Jag har helt ringt att göra texter av förskål. Men nu tar jag i Danmark. Så börjar jag just nu att göra texter av engelska. Men så fallt mig det bara naturligare att skulle uttrycka mig av förskål. Det är sin löje. Och jag följde just nu att jag följde i sinja av förskål så har vi helt annat uttryck i rötten just nu. Alltså, det gör Århus. Ja, det följs mer naturligt. Och så vi gör brevet till att lära kvar helten är enskon och av förskon. Sin cheesy, men det följdes rätt akkurat till att lära. Och så har vi, jag surfar en e-mail till att jag faktiskt fler texter av förskon, men också enskon. Ja. Så folk ska helst skilja också av det som man säger. Blurry shadows of unknown faces. Such a best talk och drömmar. Frågar runt av tonen götton.
några av evner som du tar upp på den sången? Till öl i mest. Jag har kanske en tendens till att vara sån melankolsk. Så typs först tänk. Men det är vi man kanske föll sig sen 8 för ja. Men ösen sorg. Har vi ösen skrivit en som jag har mist pappa min och ja, sorg då ett. Ja. Vanliga ting som folk också om allting. Inte politiskt. Inte politisk. Man går också i Fremmand ligger ganska nu. Ja, Även som lägger upp i tryn. Ja, nej men det är nej simpelthen är halt med veck från det. Så nu är halt med bara att människor ja och dagligdags ting. Känslor. Men shot man kan ha en hållning till ting men jag har ju behov för att liksom jobba det ut så så. Wonder when we'll meet again. These city lights. Wonder when we'll meet again. These city lights. Wonder when we'll meet again. Wonder when we'll meet again. These city lights. Flere vi kjenter gestatonlagarar vi at debutútgávuni tja Fremmand, middelanna Johan Dickinson ur Massive Attack og Peter Hayes ur Black Rebel Motorcycle Club. Peter Hayes ur Black Rebel Motorcycle Club. Han spelar gitarr och det ena länen. Och har producerat det faktiskt just nu. Så det var så lite sånt Århus i uttryck, sen mer skit och nekker gitarr i niver. Och inte gusnek spår han är. En 16 spår av gitarren eller något annat. Det var pura svagt. Men det var ett redigerat så lyssnrui och men det är helt säkert så helt annat uttryck. Och det var jävla fort. Alltså sjukla fort att få han vi ordentligt stor ära och ja. Jag tror själv på att det för att göra men det var action. Pura cool. Ordentligt nu gör nu och ja, vi på det. Floating into space.
Holding on to love, at le av debutútgávuni til dansk føroyska bólkinum Fremmand. Ein gestatónleikari var eisini via hesum lænon. Peter Hayes ur amerikanska bólkinum Black Rebel Motorcycle Club tók sér av gitarpartinum, omframt at han eisini hei framlagt lægi. Limener og i Fremmand hava ur a gera kommande tøyina, de skulle nemlig av fløyre konsertferer kommande manneinar. Og at han fyrsta i hesum døvun, nu de heita opp fyrir just Black Rebel Motorcycle Club at husko konsert fyrir torra. Det rettelig garvilt. Det faktisk Jøkken Tobias, arbeid til honom. Han arbeider i TC Electronics, som tar gjerra pedaler til gitar og bass og sort. Og han har arbeidet nek vi marknadsføring og haft nek vi artisterna gjerra som brukar produktene og sånne. Og så han finner noen kontakter og lærer noen folk å kjenne, og finner noen viner og så det er simpelthen folk som han har kjent, og så har han bare spurt. Hei, skal vi ikke gjøre oss sammen? Og tar det vi på. Det er som det, man skal bare spyrja. Det er så sjåen, det er nok rettelig ambitiøs, og det virker som det er at han kan vise nere. Ja, pura. Vi vill ju ordla gärna, alltså vi føler vi tar en näck på hjärsta och vill ju ordla gärna släppa ut och spela ordla näck. Och nu har vi liksom just en platta, det alltid han blev tror jag manar så var hon klar att han platta. Så det var ett sådant projekt som bara var släs. Du bara inte ordla kött. Och det var lärrykt och det var ju blå på tonna alltså. Men nu vill jag gärna lucka ut och spela sin jazz ner som vi tar just och så har vi bara hårt göra flörlö och göra några plattor. Møvla kjever eisne at oppleva Fremmand her i Føroyum, ta teg i september koma a stutta konsertfer. Vi vånar, vi hoppas på att vi släpper att spela samma vi orkester. Alltså vi får spela i Mättarnusen och Foklafjell. Vi får spela i Perlene, just ute, i Synar och Rensarina. Och så får vi nog Västervåarna. Och så huxar vi det för Sorjar. Det är inte ordentligt finns det här på platsen, men det är väl nog stolt. Og ferien tja Fremmand stekkar ikkje her av kletten nån, tog jo i oktober ganger løyen Vesterom Hav og til USA. Och i oktober får vi till New York att spela konserter. Till New York sida, det är inte bara, alltså det är inte kvar på skåret, så blir han där och spela. Jag har till östne kontakter. Tobias är familj här i Ivre, så det nämnt att med Ivre få ställa byggva och sådana. Och så känner vi flera musiker och som ordla vi på att låg kom fram att spela samma timon och ja men det är sin löj att sitta och ta som till att alltså för en arrangemang så är inte omynda mer det för att det skulle bli här spela det är klart. Ja, det är helt nog så hemligt. Jag visste inte att du var skångt ut. Nej, ja. Ganska tycker jag ordentligt att tro på det själva shit. Alltså okej, det är nog störst. Men ja. Jag är inte längt väck från Føroyum akkurat nu. Ja. Jag tog kanske inte väl att promovera. Men vi regnar det också bästa. Leiter rundan mig, känner jag att jag kallnar. Leiter rundan mig, kalta räkne flöver. Vad att du är styr, höjre till täskan. Vad att du är styr, känner jag andan.
Men det är inte det att du har lite att följa såna alltså Ja. hur ska det fungera så? Akkurat, det var sån dyrare. Det är så bojligt att bygga färgen och så skulle ut och spela konserter. Men ja, vi får pröva. Vi de inte kan lätta sig göra till att jag vill ordla gärna hem, jag vill ordla gärna bygga färgen samma på den sommar. Det här är här bas och det är här jag hör hemma och ja, men jag vill också ordla gärna ut och spela. Så vi måste finna ut det. Ja, det där trycker på att kan läsa göra shot med för. Och det vi kunde också sända material i mittenlocken alltså. Jag kan ta upp hemma i stormen som är och sända den ner och vi kunde göra löp på tandmattan. Och så tar vi så här planer om att skulle spela så tar man några intensa vändningar. Alltså det är ju som man ska vänja några vikna för jag kunde hålla det alluve. Så avstånden betyder som så inte så mycket. Till mer att ta ekonomisk ut ganska. Voi du är snär, löjder undan om mig. Voi där du är styr, höjre peteska. Voi där du är styr, känner Kan vara det vi snär alltså kvar så kan det ju inte den vi snackar och så. Jag slapp ut och spalt mer. Helt säkert. Ut och spela ordentligt. Kanske tjäna några pengar på det. Eller så är det snarare att det kan lätta sig göra att man kan komma ut och spela nek. Och här vi ösna kunna göra en nytt flövet. Eller platt. finna ett fjäll, ett hörfjäll så jag kan klattra upp att tindarna känna vinden och liderna verkliga höra till moin Vittlands runt i dalen utan mål och mig utan värld spegelsmynd och entusin mellagråt och mellor runt utan mig det vi sprekkunum
One Lloydston Hansen vidja I dansk føroyska bólkin Fremmand og I venningarhullet torra av havnalennon i Århus. Han pratar vi oddakvinnuna Jana Hjalgrimsdottir upprunan til bólkin, debutútgávuna, spennande konsertferierna tei stutta tøy I Faroese, og vi tar det også framtøyaratlanar tja Jana. Som vi tar jo I Samrøðene, så kommer tei jo I Fremmand til førjar I september, her det skulle hava fløyre framførsler. Vi rent av Samrøðena vi Janu Hjalgrímsdóttir via spela I sprekkunum, og et lese med via debutútgávune tja Fremmand, en utgave som tøk som LP og som kan takas nyer av netnon.